I P4 Örebros radioprogram inför Eurovision Song Contest uttalar sig tv-profilen Mark Levengård hårt mot Ryssland. Till radiokanalen säger han att han inte önskar dem något gott. Och Anledningen ja, den är att han menar att Rysslands bidrag är jättefarligt och att de dessutom är taggade på att spöa Sverige i finalen. Skämtsamt säger Mark också att Frans chans att slå bidraget är om Sergej Lazarev, som sångarenheten heter, svimmar på scenen flera gånger.